det är väl. Oswald! Hallå, nou, hoe staat het? Nou. Nej, du är ju återbetalt erbjudande för vanlig kaffe. Allt kostar. Allt kostar, nämligen allt kostar för negg. Nej, det är så väldigt ordentligt kaffe. Först kaffe till några vant efter sangar inte piss i prologen. Fy för den lite akkurat där som är tomt. Prova mjölk och vind i jobb. Det blir inte så mycket då. Oswald, jag röjner bara att hjälpa där. Du måste förstå att allt detta systemet, allt detta samhälle är ute på att snuda det alla tagna. Hvis man vill ha tingene bli bättre så nöjs man att göra det själv. Vi har inte haft att göra det bättre. Nej, det du skulle rätt. Det blev ju högst bättre. Pröv så. Jag brukar inte socker då. Oswald, förstår du att det är att göra det ena tjänaste? Du blir snutt av systemet om du chansar inte bättre efter. Bra? Sen till Føroya ganska. Nej, hopplöst. Inte att göra. Sorry, Oswald. Snuttar av systemet och ena för en. Nå, men det är nästa färra. Så just. Hej. Panna läckra knappt skjuta. Jag snuken han har ju löj och han har trott det där. Jag snuken har löj. Du, vad kostar egentligen en sån monstrum som det? Det vet inte allt kostar väl då? Att det är en estetisk motbytelighet. Att det är ett mackverk som det är att gå för. Det vet inte. Han är stor. Ja, det säger Jonas nu gör. Ja. Alltså, det är inte stötten där som är annan på att det är listerliga uttrycket. Ja, men han är nästan läcker. Har du hört Lise Kinne Poulsen? Den sovjetinspirerade monumentalkonsten är ut. Men kvar är det vid? Man som tror vi var ju Gdansk och mitt i truschen. Men okej, vad kan man förvänta? Listerliga uttryck och en sån här latterskomnare uppbyggt som jag säger. Ja, utvecklingshemmet. Men det är en konstnär som Hans Paul Olsen till döm. Det är som att det här manglar till omkring skaiva vinklar. Hvis man tänker på den där vid Götetrönd till döm. Men hur kan det skaiva? Nej, han har bakt det. Det är något annat. Okej, så säger vi till honom. Ja, ja, är du klar? Och där går någon där. Så, vad damer det går ut här? Av flotten där. Du, den sovjetiska monumentallisten, hon är ut. Ja. Eller så då ska jag lista man som glöms Hans Paul Olsen. Well. Ja, den här listan med den här som just statuen utanför familjen. Kvar. Oj, hon självande. Flott rukker. Sikker på at du kan køyre? Ölsmatching i Føroya till herregud. Nu. Alltså, först ska man betala EU-pris för att släppa in där, ja? Och så ska man betala EU-pris för några vantävar piss och Allt kostar. det är inte så smacka upp. Och det var det som betalt det. Det är ju högst det som är på engelsk för det som är betalt på engelsk. Det är att man betalar för negv. Och vi står så bara, jag smakar också nu. Han är gimperen och han är gentaren. Hon sa att det smakar i skolan. Fullständigt anesteri. Inte annan.
Hade du hon dig? Rörsis. Hade vi då ringt det på ting? Det är ju skutsväg. Först politist där ju så det hålls psykopatiska kopar. Ja. Har du drusche? Ja, men alltså nu är det alltså inte är så Som går det i Osvald det ger att han inte har så det är den första ordensmakten du vi ger det är topptränare Jag hade så kommer du bilden nu så kände vi måste rätt. Ja, det är ju kunde vara bekänter. Jag du bilden kom. Och ger fast 2 kort hemma till själva. Ja. No problem officer. Okay. Psykopat. Förriske fotboll till Jesus Christ. Kom så. När det skit i hållblindar pingviner på glatt isen. Du hade faktiskt mycket plats. Ja? Men det stände av balletten jag ser det. Alltså är man det med sig det? Ja, hade mycket plats. Jag kommer all med i sitt här. Det var det gott, men hade mycket plats. Och jag har betalt för det. Jag faktiskt har betalt för det. Betalt för det pengar med den vinner. Det skjut i och och mina billettcenter F16 och mina center F18. Och du sitter då F16 och jag sitter ju F18. Och det är inte rätt. Och du menar att du kräver din rätt? Ja, jag kräver ju min rätt. Kosta vad det kostar vi. Okej. Allt kostar. Vilka snäll. Jag snär, vad så? Det här är inte en typ som vi vill ha som konto. Ja, vad för typer vill jag så här va? Det är ett respektabelt firma, Osvald. Okkara chatten kunder är respektabel folk. Och det här kan omgående bli en av okkara chatten kunder. No, kvist det. Inte jag ser man bara vägen i gatan om. Och ni garanterar hinner med en stakitte. Stakitte? Han är säkert in med en ödelmövlig stakitte. Pröv att förställa dig en sån för att göra den samhandlare, ja? Ja, men det var vitt bra. Jag ser nej vid en sådan konta. Självt om man hinner med en stativ. Stakitte. Okkara firma hever en profil och en viss standard, ja? Vi har principer, vi har inte råd att släka och på principerna. Ja, men han är en konte. Alla de principer är det gratis. Nej, alltså, allt kostar väl, sagt han. Ja, nämligen. Hur så sitter vi igen? Ja, du är bättre att förmedla, ha? Så, fan. Gåan dagen är att jag spyrja om Nej, tror jag väl. Nej, tror jag väl. Vi är inte avhöjt, alltså. Vi tar vi tar stakitter, alltså okkara profiler passar inte samman med din profil. alltså du menar är Ja, alltså vi tar principer gång efter och till hålla vi isen, men okkara principer stakitter är passar inte samman med din stativ. Kassett, alltså så tar gånger helt säkert jävla allt koppar. Hvis du kommer upp ombord, alltså gör något alltså kanske man draft kapit. I ser att det är ointresserat. Ja. Ja väl. Nå, men så må jag bara för onkel är sen vi arven någon. Arven då? Efter om min 16 miljoner som jag har investerat. Men nu är det väl lugnt med. Nej, börja nu. Osvald, vad är det du säger vi genom mannen?
Alltså i munnen hören så jag hade inte med att du stod och spilte ut en av våra chattnekonton. Spilte ut? Osvald akkurat börja va. Ja, Osvald här i firman här vid onka fördomar. Alla pengar är välkomna. Kvitpengar, svarta pengar, homopengar till fullkomna lugga mig i chocken. Ja, men du säger att Osvald inte gör det för skommon tid nu bara, ha? Ja, hvis den kommer hända vägen så kommer vi finna fram några fördomar, några formularer. kostar vi i princippen då? Men säljer vi ut av time nice, ne? Allt kostar, ha? Ja. Double blind date. Så kvart i himmelsens navn du finns locka med dig. Det är som tar två skip, stäven ut efter hjörn och slötcha lanternerna kanske en löt och läka. Allt för vår. Fan, det snackar du. Jag tror som tar i människor mötas av mycket, kan man säga. Möjligheten är alltid här för att man Halt nu tjaft Arne för utslett out där. Alltså, du har inte minsta begrepp om hur man snackar på. Nej, det är överhuvudligt inte. Det är poetiska vrövelse, det är först något som helst. Nu ska jag göra några tips om hur man snackar på kompor. Först och främst så ska man ge dem komplimenter. Ja, man ska lukka som säga det som det vill jag höra. Och så ska man höra det som det vill jag säga. Förstår du? Så vi kan ta det här för att komma här och man låter löta så ska du bara lätta mig för året. Jag förstår det med gott kongo. Jag förstår det gott för att jag menar vita det säger sådana ting som är andra förstår du? Kom här. Look alive. Ja. Ladies, välkomna till Havnar, Heimsens, Nalva, the lights in the city. Så länge som teje livande, så är det vidaisen livande. Vid Havnar i Havnar. Skulle sälja någon av det våra bogar, jag skulle inte. Okej, jag har inte kommit. Jag tar dem vart och jag fick simpelthen tarmslung och emerit. Du grät alltså, jag såg på det. Jag grät på just på ett antal. Jag skräpar den veckan. Jag tog skräpar inte veckan. Ser det? Skräpar inte veckan, det är skulle bäst. Vad fan säger där? Etelborg ska vara gynnare och Ottbjörk hon vill ha en jägarnast. Okej, du ordnar dig. Det får du gå vis. Kan vara Anton English här? Johnny English. Tjockoren. Tjock Norros. Föreskående folk gamla förstocka er hemorride befångda getter. Björk? Nej, du gör det inte för allt. Men det är väl duschköpare det. Allt kostar. Allt på Martin. Ja. Det var så ätliga gott och sånt där. För att du köper. Eller att man ger minnes inte mig. Jag minnes och annat. Det var gott att passa. Ja, quattro. Quattro. Det är ju böjer i Spanien. Susi quattro.